Hej, vi står här på SKL, e-delegationen och Vinnovas forum för öppna data. Vem står jag här med? Daniel Rudmark från Victoria-institutet och Högskolan i Borås. Och vad är ditt intresse utav öppna data? Mitt intresse handlar mycket kring tredjepartsutveckling, öppna API-er och titta mycket på vad som driver tredjepartsutvecklare och hur man kan stödja det i de infrastrukturer som de behöver för att bygga sina appar och tjänster. Mm. Diskussionerna här idag har ju kretsat kring många saker. Är det någonting som du har fastnat för? Ja, alltså jag tycker ju att man får, jag har ju jobbat ganska så smalt egentligen inom transportsektorn och jobbat med den problematiken som finns där. Och här ser man ju också hur stort det här med öppna data är, just vad gäller kanske kommuner, vad de brottas med och vilken, kanske vilken skillnad eller resurser och så som många av de här trafikföretagen har. En fråga som jag brinner lite grann för, det är ju det här med varför folk bygger tjänster. Ja. Och vi pratar väldigt mycket om att det ska tjänas pengar på tjänster, och det är givetvis viktigt med affärsmodeller och sådana saker också. Vi får inte glömma bort att mycket av den samhällsnytta som levereras idag görs på andra grunder. Man gör det för att man tycker det är roligt att jobba med nya projekt, att man vill stödja användare och så vidare. Och den frågan får vi inte heller tappa bort när vi designar den här nya infrastrukturen. Hur underlättar vi för dem som har andra drivkrafter att tjäna pengar? Mm. Ja, intressant. Mm. Tack för pratstunden. Ja, tack så mycket. Hej. Ja.